Hallå, kul att du inte är hit. Chris heter jag. Och idag ska vi åka Tesla. Det blåser lite grann ute så jag vill se här. Ja, kul att du hittar hit. Chris heter jag och idag ska jag åka till Norge och leverera lite möbler. Och sen så ska jag också ta med mig någonting tillbaka och göra några andra Tesla-ägare glada. Mer om det senare. Jag har plottat in vart jag ska i alla fall. Jag ska åka färja bland annat. Jag ska åka från Moss till Horten. Och så ska jag till Åsgårdstrand heter det. Så det är i alla fall 40 mil härifrån Västmanland. Vädret ute är molnigt, minus 2 grader. Det är precis efter att det har varit plusgrader, så det är glanshalt på sina ställen. Jag kör en Tesla modell X P100D. Så i normala fall, i bästa fall, så skulle den ha en räckvidd på 40 mil. Nu drar jag en stor släpkärra faktiskt, en Debon C300 efter, och det är klart den är högre än bilen och då blir luftmotståndet ganska mycket större och det påverkar räckvidden. Luftmotståndet är det som påverkar räckvidden mest, så hastighet kombinerat med större luftmotstånd, alltså då i det här fallet en släpkärra, det får stort utslag på räckvidden. Så vi får försöka hålla hastigheten och kanske slipstreama på någon lastbil eller någonting, så behöver vi inte stanna och ladda så ofta. Nej då. Jag har ingen räckviddsångest faktiskt. Med den här bilen och med alla supercharger som är satt upp så är det faktiskt oproblematiskt att åka. För man kan till och med hoppa över en laddare. I alla fall de sträckorna som jag har kört i Sverige och Norge. Men det är klart, man kollar ju lite grann när man ska ut och köra vart laddarna är. Och i det här tillfället idag, det är faktiskt första gången jag har gjort det. Nu har jag haft bilen i ett halvt år, så har jag skrivit ut karta då över alla supercharger och destination charger. Supercharger är ju Teslas egna nätverk och destination charger är laddare som är satt upp av för exempel en restaurang eller ett hotell för att underlätta för sina gäster som kommer med elbil. Vissa är förbehåll till Tesla endast, men vissa laddare då tillåter att alla bilmodeller får ladda på den. Jag har själv aldrig använt en destination charger ännu, men jag har sett att det finns. Så om jag nu ska övernatta på vägen hem så kommer jag att kolla efter ett hotell där de har destination charger, troligtvis. Så ja, nu är jag på vägen i alla fall och den säger att jag ska vara framme. Ja, klockan är nu 9.22 och den här säger att resan ska ta 5 timmar och 23 minuter. Då är jag framme 14.45. Men jag ska ju ladda lite extra på vägen på grund av kärran. Och sen kan det ändå att jag då får ta en liten senare färja. Så mellan 3 och 4 tror jag är mer rejält. I alla fall, fortsättning.